Bruna Boyne ligger vid floden Boyne som innehåller ett av världens viktigaste förhistoriska landskap. Bruna Boyne är känd för de 3 stora passagegravarna Naut, Newgrange och Doubt som byggdes för cirka 5000 år sedan. Varje gravmonument har sin egen historia och myt att berätta. 2 av dem är konstruerade så att den innersta kammaren lyses upp endast en gång per år vid en given tid, det vill säga vintersolståndet den 21 december. Man kan köpa en plats för att bevittna detta idag, men det lär vara årslånga köer för en sådan biljett. En av gravarna är konstruerad så att den lyses upp endast vid midsommar och sommarsolståndet. Gravarna innehåller också ofantligt mycket konst som vittnar om att de var oerhört kunniga på astronomiska tabeller. Människor trodde på magi och dessa platser var fulla av ceremonier och ritualer. Det är en utav 3 gånggrifter eller gånggravar här i Bourne. Jag får be om ursäkt för uttalet, det är säkert fel. Men det här är ett jättestort område här i Irland utanför Dublin som byggdes kanske 3000 år innan Christ, alltså 5-6 tusen år gamla, mycket tidigare än egyptierna byggde sina pyramider. Den här hette Doubt och det med reservation för uttalet. Det betyder mörker. För den byggdes och då sades det här skulle ligga i mörker. Det är inte en grav för döda människor utan det här var ett levande monument för levande människor. Ett astronomiskt verktyg. Och vid vintersolståndet endast då, precis i rätt ögonblick vid en specifik ljusstråle kom in så att den lös in i längst. Doubt betyder mörker. Och det sägs att ett fruktansvärt mörker en gång föll över denna grav när trollkarlssystern till en legendarisk kung försökte stoppa solen i dess spår ovanför just denna plats. Även om ljus en gång tillkom under en restaurering föll de i bruk och Doubt återvände till mörkret. Det är ett oerhört vackert och vidsträckt landskap. Och när jag står här uppe och tittar ut och tänker, hur många människor har inte bott här? Vad har de gjort? Hur har de levat? Vem har de hört ihop med? Jag tror att det är ett misstag att tänka att människor som levde för 5-6 tusen år sedan och ännu äldre skulle vara primitiva. Det finns ingenting primitivt med detta. De var oerhört kunniga inom astronomi, astrologi, jordbruk, hantverk och så mycket mer. Jag tänker att de levde i samklang med naturen och dess fenomen och dess förhistoriska minnen fanns naturligt i deras tänk. Här skapades sociala strukturer. Här skapades regler och villkor för hur det är att vara människa. Här skapades magi som fyllde och stärkte deras sinnen. Musik kom till genom att de lyssnade på deras röster och det växte fram meditativa ljud som band människor samman.